Da har vi tatt turen til Sverige her i Skisporet-podcasten. William Poromaa, det er en ære å ønske deg velkommen til podcasten Skisporet. Hvordan har du det? Takk. Nei, jeg har det veldig bra. Bra trening som pågår, og frisk og kry, så må bra. Frisk og kry, det er bra. Vi har møtt deg i Østersund, det er ikke her du bor, men det er ikke så langt unna, har jeg forstått. Nei, exakt, det er 40 minutter fra Åsane det her, så jeg bruker å være hit og kjøre litt på bandet på NVC da og da. Vi har jo flest lytter i Norge, denne podcasten, forhåpentligvis får vi litt flere i Sverige nå. Men jeg har jo sett på denne nye serien på SVT som heter Best når det gjelder, som følger som fulgte det svenske laget i fjor vinter. Der er det veldig mye lovord om deg, William. Så jeg skal beskrive deg med en setning fra serien, og det er: han er lang, han er lett. Det er klart det blir bra greier. Fin beskrivelse av det, stemmer det? Ja. Lang, lett, blir bra greier. Ja, det kanskje er så. Ja. Jeg vet ikke hvem som mynter det, men det stemmer vel. Ja. Det var din trener i fjor, tror jeg, som sa det før jeg nøkte der. Nei, men det, så er det vel. Det går fort framåt, så det er kanskje rett da. Men denne tv-serien da, jeg har sett de to første episodene. Du har fått ganske mye tv-tid der. Hvordan synes du på en måte egen opptreden har vært i beste sendetid på SVT noen dagen? Nei, men det var jo jævlig kul at de var med og filmet SVT, den der serien. Og jeg tror at det er noe som man kommer kunne titta tilbake på senere og liksom kjenne at det var roligt att de var med, och jag hoppas att det ska vara någonting som ger tillbaka till sporten också i Sverige, att det blir folk blir mer intresserade och vill följa skidåkningen och se lite på vad som händer bakom kulisserna och så där också. Så det var jättekul faktiskt. Vilka reaktioner har du fått då från serien? Är det många DMs och de tingna här på Instagram? Ni följer det? Ja, lite DMs det har det blivit, men det är mycket, tycker man har varit lite roliga grejer och sådär, men det är väl den man är liksom. Det är inga filter, så det blir lite citat ibland. Ikke sant. Frida, din kjæreste, Frida Karlsson, vi møtte henne tidligere i dag, sa til henne at du hadde fått mye TV-tid i serien, så sa hun, det gillar han vel. Ja. Ja, nej, men det är klart det är kul att ha TV-tid. Man blir lite extra skärp när de är med och filmar. Liksom. Det blir ofta bra träning också. Mm. Men för de som inte känner William Poromaa, du är en ung skilöper, stort talent. Det blir också sagt i serien att du är det största talentet i svensk langrenn. Vi får ta det först. Största talentet i svensk langrenn, Kalle Halfvarsson, kallar dig frälsaren. Är du frälsaren? Jag vet inte. Alltså, nej, i början var det svårt att liksom tackla det. Jag hade ju inte ens tävlat en seniortävling innan han sa det. Så det var ju ganska mycket press. Men efter säsongen så tyckte man kunde väl tackla det lite grann. Men att jag skulle säga att jag är någon frälsare, det tacklade jag bort lite grann. Men ett stort talent, det är du? Det är jag. Den köper jag. Det var ganska sent i ungdomsåret att du bestämde dig för att satsa langrenn, var inte det riktigt? Jo, exakt. Nej, det var väl någon gång i ungefär trean på gymnasiet som jag verkligen bestämde. Pratade med farsan min och sa att ska jag göra det liksom, då är det bara börja lägga ner tid då. Så egentligen trean på gymnasiet och fick bra resultat väldigt fort då. Ja, tyckte det var kul och liksom la mycket tid och sådär då. Så det har gått väldigt fort, det har det gjort. Ja, ikke sant? För du debuterte i verdenscupen förra säsongen och i VM för så vidt också. För de som inte känner skilöparen William Poromaa, vad är det du liker bäst? Är det distans, sprint, klassisk skate? Ja. Var är dina starka sidor? Ja, nej, jag gillar både klassisk och skate, gör jag. Men det är ju de längre distanserna som jag håller mig närmast då, där ju. Virksom har tagit stora steg på väldigt kort tid då. Ja. Är det för att du har på något sätt bestämt dig för att satsa, att det gör att du har på något sätt tagit det nästa nivå? Nej, men jag tror ju dels att jag liksom bestämt, men sen så har jag en bra plan på vad jag vill göra, och sen det är klart att
jag har lätt för det jag gör och vi har liksom fått ihop helheten väldigt, väldigt bra och när allting faller på plats då går det fort framåt liksom. Det är ingenting som kan stoppa dig nu, vet du. Nej, nej, jag tror inte det. Men det vi var inne på då att du blir beskrivet som räddningen av svensk langrenn och de tingene här går det in på dig på något måte? Hur är det att läsa disse överskrifterna i aviserna? Ja, nej, jag vet inte. Det blir ju lite grann så alltså lite grann överdrivet så blir det ju tycker man, men det är klart folk vill ju se att det går bra för herrarna också. Jag tycker att i fjol så gjorde vi en bättre säsong. Vi kom, Oscar var ju på pallen tre gånger. Han tog två världscupsvinster och Jens var på pallen så att ja, det är ju på väg. Mm. För det är inte något hemlighet eller något tvivel om att mot svensk herrlangren har lugit ned i någon år nu så det är kanske ett fint tidspunkt att komma in på så där som ett talent. Nej, så är det ju. Har ju känt att har ingenting att förlora. Jag har ju bara möjligheter och den chansen har jag försökt att ta liksom. Vi nämnde i stad här kärsten din mer profilert Frida Karlsson. Du blir väldigt ofta i hvert fall i norsk media har sett omtalt som kjæresten till Frida Karlsson satte ny rekord. For det første, hva tenker du om å bli omtalt som det? Nej, de tycker väl det är kul säkert. Men ja. Får nog skriva om rubrikerna rätt så snart så. Ja, så snart så är det William Poromaa som präger överskrifterna. Men du och Frida har varit samman en stund. Där köpte ett hus samman i Sollefteå, inte så långt från Östersund där vi sitter nu. Men när du flyttat ut som vi har hört om i en tidigare podcast här så valde du att flytta till Åsarna veck från Frida. Hur var den beslutningen där? Nej, men det var väl någonting som växte fram lite grann under säsongen och har ju tränat mycket med Jens då som bor i Åsarna och trivs bra ihop, åker ju även för klubben Åsarna så att i slutändan så var det ganska naturligt att jag ville ta mig dit och kunna genomföra väldigt bra träning med han då. Det tycker jag att vi har fått ihop så nej, det har varit lyckat än så länge då. Vi må også legge til at dere er jo fortsatt sammen da, selv om du har flyttet fra. Det er kun profesjonelt det her at du har flyttet, men tror du hun føler seg ensom der hun sitter alene? Ja, det er jo. Du sa hun pratet litt med veggen. Ja, exakt. Nei, men det er vel, så er det for min del også, men det, altså, jeg tycker det er lite grann også at det blir lite forstoret på något vis, liksom. Det er klart. Det är annorlunda att flytta från dem, men det är många som bor som särbos, så att jag vet inte. Frågar man någon så är det liksom, ja men vad fan, det där är inget konstigt alls. Frågar man någon så tycker de att det är skitkonstigt, så att det så 50-50 tycker jag. Är du överraskad över att det har blivit så mycket medieuppmärksamhet runt det? Nej, det är väl klart att folk undrar liksom, så är det ju. Men ja, det jag vet inte. Nej, det är inte bara i Sverige. Nej, men lite kanske, jag vet inte. Det är inte bara i Sverige, det är i Ryssland och Finland och överallt så ja, sök mat på namnet så dyker det upp artiklar om detta tema, vet du. Ja, det är så. Mm. Men du flyttade alltså då till Åsarna samma Jens Burman, bytte ut. Ja, inte samman. Inte samman, närmare då. Närmare. Jag trodde faktiskt att ni bodde samman, det gör det inte. Nej, det gör vi inte. Nej. Bodde närmare Jens då, så du bytte ut Frida med Jens. Hur har det den switchen där varit? Nej, men det har ju varit bra. Jag och Jens är ju väldigt lika i träningen och vi kör mycket samma. Så att framförallt intervallpassen har ju blivit väldigt bra. För de som inte känner Jens så är det vloggkongen på YouTube. Ja, han är ganska stor där. Ja, han är stor. Jag husker Martin Jonsrud Sundby i en episode. Ja. Han sniker sig med i bakgrunden och så ropar han: Endelig er på vloggen Jens Burman, som skal ikke kjimse av det. Har du fått være med i den selv? Ja, jeg bruker å dyke opp der da og da, så at vil man følge meg litt grann også, kan man kolla in det. Han filmer jo mye, Jens. Det er kul at det går bra for han har jo holdt på med den rett lenge nå. Ja, og så filmer du litt også for han? Ja, ibland så. Men jeg slutter nu. Jeg brøt jo handen for 3 år siden jeg skulle filme, så nå ferdig filmet. Hva var det som skjedde da? Nei, jeg skulle filme, og så var det noen isfläck. Det var Bruksvallen-premiären for
tre eller två år sedan. Och så premiären där och då. Ja, så rök premiären för min del istället då. Nej. Ja, hur länge var du ute då? Nej, det var bara fasen var det. 4-5 veckor tror jag. Kom tillbaka till IVM så att det var lugnt. Ja, det är kedligt att missa starten på säsongen. Ja, ja, det var det, det var det. Men den säsongen som kommer nå då, som vi var inne på, du fick ditt genombrott i fjor. Deltog i VM, fick 2 topp 10 placeringar där. Vad på något ambitionerna dina nå som vi går in i en ny både världscupsäsong och det kommer ett OL. Ja, nej, jag har ju lite högre förväntningar den här säsongen som kommer då. Men jag känner ju fortfarande att man ska ju vara ödmjuk till det sista klivet liksom. Det är kanske det som är det allra tuffaste. Ja. Så, men jag känner att jag är på god väg och har ju alla chanser att få till en bra säsong. Var ju nära att komma ifrån Oberstdorf med medalj liksom. 4 sekunder från att bli trea på stafetten, så att det är ju bara fortsätta blicka framåt, så tror jag att jag kan få ihop någonting väldigt bra den här säsongen, tror jag. Mm. Vad tänker du om konkurrensen mot norrmännen då? Är det något som trigger dig på något sätt, att det är i alla fall historiskt är en rivalisering då mellan Norge och Sverige? Ja. Nej, men det är klart att det är det. Alltså, man känner ju att man vill, ja, nu är det väl mest att man vill ta tillbaka att det ska bli en rivaliseringen, att det liksom man ska kunna, att det ska bli tuffa fighter liksom med ryssarna och norrmännen, det vill man ju. Så att först och främst är att ta tillbaka den och sen göra någonting bra av den. Ja. Du, vi ska runda praten snart. Vi ska ut och ta lite bilder på skistadion här i Östersund. Grått, trist vær. Det är Östersund. Ja, ikke sant? Hvordan, vad brukar du som motivation för att komme deg ut på disse dagene her, altså de kjipere dagene å være skiløper? Ja, det er en fråga jeg bruker ställa mig själv ibland. Jeg tror inte riktigt jag vet faktiskt. Jag tror jag brukar koppla bort rätt mycket, bara göra. Men det är klart att man tänker, på, ja, men tillbaka på lite gamla resultat och sånt där liksom, som man känner att, ja, och på mål som man har framöver. Jag tror att har man inte mål så blir det tufft att gå ut och träna en sån här dag. Ja, det är gott att komma sig ut. Du, vi pleier att la gästen i podcasten komma med ett träningstips till motionister, kanske in mot Vasaloppet. Vad det på något du liker att göra som du kan anbefala andra att träna? Ja, jag kör ju rätt långa intervallpass. Jag skulle nog inte rekommendera någon motionist att göra det här, faktiskt. Men ja, jag gillar ju skijärgen. Alltså, tycker jag är jäkligt bra. Ja, det är gøy. Den stakemaskinen som man ofta finner på träningscenter. Ja, exakt. Vad du gör på den då? Jag har ju, alltså flesta intervallpassen jag har ju standardiserade. Men jag har ett pass som jag brukar köra som är 4 gånger 5000 meter då. Ja. Så det tycker jag är ett väldigt bra pass då på klara av att hitta och hålla en jämn fart hela passet. Och på skijärgen så ser du ju verkligen vatten vart exakt du ligger, så att det är väldigt bra verktyg tycker jag. Hvor hardt kör du då? Liksom, är det så att du hvis du tänker zoner och puls och de tingen här, är det på något en harökt? Ja, den har det. Det är det. Jag kör I3 ungefär. I3 ligger på. Ja, ikke sant? Så gå på stakemaskinen, dra på träningscentret, kör har intervalldrag på stakmaskin. Ja, men hitta liksom en fart som är hård men som du känner att du kommer klara alla intervallerna liksom. Är staking, är det något som är speciellt viktigt för dig att träna mycket på eller? Ja, det har väl varit så rätt mycket på gymnasiet och så där. Började och köra mycket stakning och det gör jag ju fortfarande, så det är någonting som jag lägger ganska mycket tid på det. Ja, med teknikträning och sånting, är det hur mycket står du terper du på tekniken? Nej, det gör vi mycket. Min tränare är ju Lars Ljungdan, är ju jätteduktig på teknik, så att vi filmar mycket och tränar på det gör vi. Ikke sant? Du, helt avslutningsvis, när denna podcasten ska ut så tror jag närmar sig OL, OS. Hvis du ska välja dig ut en distans du gör det bäst på, du ska kasta alla kortene på en OL-distanse, vad blir det?
Nej, ja, alltså lite grann så. Jag vill åka distanserna liksom. Men det är klart att skiathlonen känner jag att jag har... Ja. Skulle jag nog ha slängt allting på då. Om jag bara fick välja en. Hade. Ja, inte sant. Nej, det blir spännande att följa. Vi hoppas att se dig i OL såklart. Tack igen för att du var med i podcasten, William. Tusen takk. Håper det har vært ordentlig. Ja, det var bra. Kommunikasjonen språket har vært fint. Norsk er ikke riktig van, men det funker. Ja, men jeg synes det klarer bra. Jeg forstår deg også. Ja, det var bra. Forhåpentligvis har vi nå pratet sånn at dette gir mening for folk, at det henger sammen. Ja, exakt. De skal snakker jo... om hverandre. Ja, de skal jo forstå også. Ja. Nei, men igjen, takk. Nå ser vi vær lettere her, så vi skal ut og ta litt bilder. Bildene kan man se på... Svik Sport sin Instagram hvis man er nysgjerrig på hvordan William har det på trening her i Østersund. Takk til deg, William. Takk til alle som lytter til podcasten. Vi høres igjen senere.